Hej på vänner, Fredrik här, ny video. Yes, som ni ser, AGM och litiumbatteri. I den här videon tänker jag dela med mig av det jag har fått reda på och gjort min research och genom egna installationer. Vad vi behöver tänka på om vi ska uppgradera ifrån AGM till litium i vår husbil då. Och ja, för- och nackdelar gentemot varandra. Så är ni intresserade? Ja, men då alltså. Då kör vi. Ja, det är många som har mejlat till mig och frågat just det här. Om jag nu ska byta ifrån ett blybatteri till ett litiumbatteri som Bodens batteri. Vad behöver jag tänka på? Vad ska jag göra för någonting? Det står här att jag kan köpa ett plug and play litiumbatteri. Ja, men det är lite inte så det är, utan plug and play, ja det är väl ofta att det är ett BMS och så vidare som håller ordning på att skydda batteriet. Men det vi behöver tänka på, vi skulle kunna ladda litiumbatteriet ifrån solceller, ifrån vår 230 voltsladdare när vi sätter in nätspänning till vår husbil. Så hoppar ju en laddare igång och ska ladda Bodens-batterierna. Är den kompatibel med att kunna överhuvudtaget ladda ett litiumbatteri? Generatorn, när vi drar igång vår husbil, generatorn i bilen, hur kommer det att ladda vårt litiumbatteri? Har vi en laddningsbooster eller behöver vi skaffa en laddningsbooster, en så kallad DC-DC-laddare, för att ladda upp vårt litiumbatteri för att hjälpa till generatorn då, så vi inte bränner generatorn och så vidare. För det är ju så att ett litiumbatteri, det är som ett svart hål. Det har så liten motstånd i sig så att den kan bara ta så mycket laddning så att det egentligen är besvärligt för generatorn att kunna ge gentemot det tar. Det liksom drar så att det är nästan så att man kan bränna generatorn på grund av den oerhörda, ja, vad ska man säga, laddningsförmåga som man kan ta emot då. Lite enkelt beskrivet. Och de här sakerna är ju de saker som vi behöver tänka på innan vi går och köper ett litiumbatteri då. Och det är ju så att två AGM-batterier kapacitetmässigt är väl ungefär generellt som ett litiumbatteri då. Fördelar med litiumbatteriet igen, det är ju det att vi kan ladda, alltså vi kan dra ur batteriet till 5-10% och sen utan fara kunna ladda upp det igen. Och där kan vi hålla på upp och ner, medan ett AGM-batteri eller ett annat blybatteri kan vi bara ladda ner till 50%. Och går vi ner under 50%, då börjar vi skada batteriet. Utan vi ska hålla oss ifrån 100% och så suger vi batteriet ifrån våra förbrukare. När vi kommer ner till 50%, då ska vi ladda igen. Så att det är ofta det att därför har vi ju två AGM-batterier. Så att vi kan latcha kanske med 100 ampertimmar. Men vi har ju en kapacitet som heter 200 ampertimmar. Men vi kan ju bara använda 50%. Är ni med? Ja. Medan litiumbatteriet, den kan vi dra ur direkt ner till 5% om vi har ett 100 ampertimmars litiumbatteri. Så att det är en stor skillnad. Plus att litiumbatteriet går så mycket fortare att ladda upp. Och fördelar med litiumbatteriet då, det finns ju massor med fördelar, framförallt vikten. Jag menar ett AGM-batteri är ungefär generellt 6 gånger tyngre än ett litiumbatteri. Och det där med laddning, ett AGM gentemot litium. Ett litiumbatteri går ju jättefort att ladda gentemot ett AGM då. Så att, och viktmässigt då, som jag sa, det är väl de stora fördelarna. Sen är ju de sakerna som är kostnader. Precis som jag nämnde innan här, att se över så att vi har i husbilen produkter som är kompatibelt då. De andra laddarna, är de kompatibel att ladda vårt litiumbatteri då? Och lite nackdelar gentemot AGM då, vad litium har.
Nackdelen med litium är ju den att den tar inte emot laddning vid köldgrader. Under nollan så vill den inte ta emot laddning. Och det kanske ni har upptäckt när ni har varit ute med er telefon, er iPhone, när det har varit jättekallt ute. Rätt som det är så bara klipper den. Och det är precis det fenomenet som litiumbatterierna har. Att under nollan typ så stänger den av bara. Ja, och sen som sagt var kostnadsmässigt så gentemot varandra så är det ju bra mycket billigare att köpa ett AGM-batteri då. Och ett AGM-batteri är ju ett torrt batteri, ett blysyrabatteri som egentligen kommer från militären från början. Så den är ju väldigt pålitlig. Det ska vi ha i beräkningen. Och ett AGM-batteri gentemot ett litiumbatteri är ju den saken att det är ju stora skillnader. Det är två olika tekniker. Och det kan skapa lite problem också eftersom vi kanske har ett blybatteri som startbatteri. Kanske, vi har oftast det, så är det bara. På grund av att kylan är där. Och litiumbatteri som bodelsbatteri och blybatteri som startbatteri, det kan och är ett problem, för att det är ju så att när vi startar vår husbil, då säger vår EBL att då kopplar den ihop och det blir en krets. Annars har vi två kretsar när vi har bilen så still och inte motorn igång. Då är det två kretsar. En krets till startbatteriet och en krets till bodelsbatteriet då. Och när vi startar bilen så sätts de här ihop som en krets. Och det med de här två, det är så att de gifter sig inte med varandra så bra. För att det är två olika tekniker. Och litiumbatteriet här har ju en sån lågt motstånd så att det är som ett svart hål. Den bara suger åt sig all näring. All laddning liksom, och det kan också dränera ur vårt startbatteri. Det kan göra så att vi bränner vår generator och så vidare. Så vi behöver ha någon typ av BMS som kan justera strömbegränsningar och så vidare. Så att det är lite att tänka på. Det finns säkert mera för- och nackdelar om vi nu har litium mot AGM-batteri då. Och ja... Min rekommendation innan ni uppgraderar ert bodelsbatteri till ett litiumbatteri, se över er andra produkter som är solcellsregulatorn, batteriladdaren, generatorn, har vi laddningsbooster och så vidare och så vidare, så att det är kompatibelt och redo för att kunna ladda ett litiumbatteri då. Ja, så där mina vänner, det var allt ifrån mig. Det som jag säger är ju att jag är ingen batteriexpert. Det här är saker folk som har mejlat till mig. Därför så gör jag den här videon för att förklara för- och nackdelar och vad vi bör tänka på innan vi går och köper ett litiumbatteri då. Som sagt, har vi kompatibla laddare i bilen som kan ladda vårat litiumbatteri då? Det är en sak. Sen kostnadsmässigt, absolut. Det är en större kostnad här gentemot AGM. Vi har mycket lättare produkt här än AGM. Så det finns för- och nackdelar och så vidare. Och ni är jättegärna välkomna att kunna kontakta mig. Skriv en kommentar så ska jag självklart svara så fort jag bara kan. Eller så skriver ni ett mejl till mig om ni har frågor och så vidare till livsstil@husbilsvloggen.se. Men jag hoppas med den här videon i alla fall att jag har klargjort en del frågetecken. Och som sagt var, det finns säkert mera för- och nackdelar gällande litium versus AGM. Det här är de stora sakerna som jag har tagit fram i alla fall. Ja, vad brukar vi säga på den här kanalen? Jo, kör snyggt och framförallt ta hand om varandra. Tills nästa gång. Hej då!